Jävla diskbandier. Jag är säker på att du har talat om Skype. Det är ett gratis chattprogram som tillåter dig att använda ljud och video för att chatta med människor över hela världen. Jag använder det mest för att hålla kontakt med gamla vänner. De jag gick med gymnasiet med. Förra veckan pratade jag med Anna. En tjej jag brukade gå i skolan med. Vi båda hade flyttat till varsitt studentrum. Båda var singlar och det nya skolåret hade inte börjat än. Så vi hade ganska mycket tid att chatta. Ofta så skypade vi minst en gång om dagen. Sakerna vi brukade prata om är väl inte det minst intressanta. Hon hade köpt ett nytt headset. Jag hade kollat på det senaste avsnittet av Prince Bride. Men det kändes bara skönt att ha någon att snacka med. Hur som helst, det var torsdag morgon. Jag hade varit ute på krogen kvällen innan och kände mig inte speciellt energifylld och hade en fruktansvärd baksmälla. Jag vaknade av ljudet från Skype-signalen. Svor och kände mig grinig för att jag var tvungen att lämna min varma säng. Jag var dum nog och lämnade laptopen på skrivbordet kvällen innan. Hallå? Mina blodsprängda ögon hade svårt att fokusera på skärmen framför mig. Anna var såklart påklädd med ett grin på läpparna. Hennes nya hörlur visade hon stolt. Anna vinkade och böjde lätt på huvudet som svar. Du verkar ju vakna på rätt sida, full av liv. Du skulle sett mig igår. Mina dansmål var grymma. Jag har sett dina dance moves. Knappt imponerande. Hur som helst. Han tar du ett möte med din nya handledare idag? Jag sneglade på min kalender, men bläcket var svårt att tyda med mina groggiga ögon. Jag antog att hon hade rätt. Men det ynka ljuset som trängdes in genom rullgardinerna var tillräckligt för att få ögonen att tåras. Äsch, det skiter jag i. Ja men du då, vad ska du göra idag? Jag hade hoppats på ett samtal från Elin. Hon bara försvann igår när de hade brandövning. Hon hade lämnat ett brev på en skrivbord där hon bara skrivit att hon var på väg hem igen. Elin, vem var det nu igen? Svarade jag lite halvseriöst. Du vet ju hur det är. Dina vänner pratar om så många vänner, så det är lite svårt att hålla reda på dem. Anna såg lite irriterad på mig. Min korridorskompis, hon som bor mitt emot mig, hon bara försvann. Alltså det har ju bara gått en dag, men vi tänkte ringa hennes föräldrar. Du vet, bara få kolla hur hon mår. Jag ryckte på axlarna. Bättre att vara säker än osäker. Innan hon hann svara så började ett larm tjuta. Hon sa någonting som försvann i det höga ljudet. Vad sa du? Det är brandlarmet. Jag måste gå ut, annars kommer vaktmästaren tvinga oss att göra det här igen. Ska jag ringa upp senare? Oroa dig inte. Jag är tillbaka om 5 minuter max. Vi lämnar Skype på. Sedan lämnade hon datorn och sina nya hörlurar liggandes på tangentbordet. Efter några minuter slutade larmet att tjuta. Dörren öppnades. Det var inte Anna. Saken bar en blå heltäckande overall med en svart mössa och en mask gjord av skallen av något dött djur. En get eller ett får. Mina ögon drogs mot dess händer. De svarta gummihandskarna höll i en stor krok. En sådan man kan hitta på ett slakteri. Jag bara satt där helt stilla. Var det Anna som försökte spela med ett spratt? Jag kom tillbaka till verkligheten. Vad fan håller du på med? Vem är du? Saken verkar inte reagera på mitt utbrott. Den kunde inte höra mig. Annas hörlur var fortfarande inkopplad i hennes laptop. Den bara stod där och såg is i rummet. 10 sekunder senare började saken röra sig mot skrivbordet. Jag letade efter min telefon. Jag var tvungen att varna Anna. Som tur hade jag Anna på snabbnummer. Jag ringde henne utan att ta ögonen från skärmen. Saken stirrade rätt in i kameran. Den
Den maskerade figuren frös. Sedan sträckte den långsamt upp sin hand mot kameran. Mitt hjärta stannade nästan när jag såg vad pixlarna visade. Saken hade Annas mobil. Hon hade lämnat det på skrivbordet. Saken la ner huvudet mot axeln och gav mig, som jag tolkade, en blick av medlidande innan han stängde av Annas mobil. Saken började gräva i sin ficka och tog upp något som liknade ett kuvert som han la på skrivbordet. Saken började sedan röra sig över rummet mot garderoben, öppnade den och kämpade sig in. Han vände på sig och stirrade rätt in i kameran igen. Ljuset från fönstret träffade dess ansikte och jag såg hans hemska leende innan han stängde garderoben bakom sig. Jag stirrade ner mot min telefon. Jag var tvungen att ringa polisen. Men när jag skulle skriva in den första nian kom jag på vilken tid det skulle ta för polisen att koppla mig till den rätta stationen. Anna bodde ju över 100 mil ifrån mig. Jag ringde ändå. 911, vad är det som har hänt? Jag skulle behöva... Jag pausade, mitt i meningen. Jag var tvungen, för Anna kom in i rummet. Hennes hår var genomblött från regnet och hon log medan hon gick mot sin laptop. Jag skrek åt henne att springa. Tårar bildades i mina ögon. Anna hörde mig inte. Hon satte sig och tog upp sina hörlurar för att justera sladdlängden. Över hennes axel kunde jag se garderobsdörren öppnas. Är du skadad? Behöver du ambulans? Är du kvar? Hallå? Hallå?